Okej, välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Oskarshamn. Frölunda vinner 5-1. Vi ska höra med tränaren här vad de säger efter den här matchen. Och vi börjar med dig, Jeff. Vad säger du så här direkt in på matchen? Ja, men jag tycker att vi pratade innan om att vi måste matcha Frölunda i deras tävling och i också följa vårt system. Det är de två grejerna vi har tryckt på innan. Och jag tycker att vi kommer ut från start och gör det bra. Vi snor ett par puckar av dem. Jag tycker att vi skapar ett par bra lägen första 10 minuterna. Sen bjuder vi dem tyvärr på både 1-0 och 2-0. Och där sätter vi oss i en ganska stor uppförsbacke som vi inte riktigt kan reda ut därefter. Och efter 2-0 egentligen så tycker jag att Frölunda tar över mer och mer. Sen är det hyfsat i långa stunder i andra och tredje också, men vi sätter oss själva i ett dumt läge i första perioden med några bjudningar, och därefter så är det lite tufft för oss att vrida tillbaka det och kunna riktigt göra någon jättematch av det. Frågor? Frågor? Efter första 10 någonstans är jag väldigt nöjd med matchen. Det är en av våra stabilaste insatser, tycker jag, de sista 50 minuterna. Det som Jens säger, några puckar de snor åt sig där och skapar jättefina lägen på i första perioden. Hade enkelt kunnat göra 1-0 där, men sen efter de 10 minuterna tycker jag vi har rätt så bra kontroll på det. Det är några situationer i tredje perioden, så jag tycker vi kontrollerar matchbilden på ett bra sätt. Det är en ganska sönderblåst match och det kan ibland bli svårt för spelarna sådana här matcher när det är så pass mycket utvisningar att behålla rytmen även 5-5 och koncentrationen 5-5. Så väldigt nöjd med jobbet vi lägger ner mot en motståndare som har ett väldigt bra anfallsspel, måste jag säga, i Oskarshamn, som verkligen testar varje lag i ligan. Och är man inte på tårna och spelar sitt absolut bästa spel försvarsmässigt så har man dem över sig. Så det behövs en stark insats för att hålla Oskarshamn borta från målområdet. Du säger sönderblåst. Det är tredje abuse som ditt lag drar på sig här nu på två matcher. Vad säger du om först Bryans utbrott mot Plexit och sen vad Ekholm nu gör och säger? Ligan har gått ner på någon absolut nolltolerans i kommunikationen och det skapar en otrolig frustration. Punkt. Även hos dig? Absolut. Fantastiskt mycket frustration hos mig. Jag ställer för idag.